långt ifrån alla som har fått sitt besked. Bland annat Matilda. Jag har gjort det förr, du. Ja. Ja, nu är det dags igen. Hej! Hej! Ja, Matilda plockades alltså tillbaka av Alexander under årets bussturné. Tjena! Igen. Jag tycker det är kul att Alexander plockar ut Matilda. Frisk vågat, så får vi se hur länge hon håller den här omgången. Åh, jävlar! Det har också blivit dags för Moa att få sitt besked. Hur är magkänslan? Riktigt jobbig just nu. Hur tror du att det går? Alltså, jag helt ärligt, jag vet verkligen inte. Jag vet verkligen, verkligen inte just nu. Vibbarna jag fått av juryn, de sa igår att du kan sova gott, men å andra sidan, man vet ju aldrig med juryn. Jag känner att jag har nått upp till mina förväntningar på mig själv. Jag hoppas verkligen att det går vägen. Det skulle vara så fett att få vara med igen. Det är stressande, nervöst och liksom lite, så här, ja, men lite spänt. Jag har ställt in mig på att jag inte har några förväntningar. Jag känner att jag har gjort det jag kunnat. Hej Moa! Hej! Mår du? Jag mår bra. Det kommer jag ihåg faktiskt första gången jag kom in i auditionrummet och du kom in med pompa och ståt och du sjunger och du totalt blow our minds. I'm not the only one. Livet är inte rättvist. Vissa föds bara med rätt gener, det är bara så. Sen finns det flera moment i tävlingen. Vi kom till gruppmomentet. Där försvann du. Plötsligt blev du, gick du från den mest självklara till det mest anonyma. Moa, varför står du blyg och rädd för? Ta för dig! Då tänkte vi tillbaka till din första audition och vi tänkte shit, men hon var ju så jäkla bra där. Så vi måste ta vidare henne in i solosången. Hur kändes det för dig att komma tillbaka? Det känns bättre den här gången faktiskt. Så du gjorde ju gruppmomentet och gjorde det absolut jättebra. Och solosången, där briljerade du. Gjorde det mycket bättre än 2013. Så där är vi med de tankarna när vi satt oss igår och började titta igenom alla som skulle gå vidare. Sen kom ju solosången. Och jag har väldigt svårt för när folk sjunger off pitch. Du sjunger faktiskt surt hela låten. But it's the only way I hear your voice anymore. Du har gjort ett sånt starkt intryck på oss alla tre. Det ska du veta. Men det räcker inte i år för dig. Du är inte tillräckligt klar än så länge. Tyvärr. Du ska veta det, Moa. Du är jätteduktig. Men du är inte där än, sångmässigt. Jag är jätteledsen. Okej. Kom för en kram. Du kommer lyckas. Du är med mig för dig. Tack så jättemycket. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Vi ses. Ha det är så bra. Hej. Åh, jävlar. Åh, shit. Det känns... Det är bara bullshit allt där, tycker jag. Ja, det handlar inte om musik där, det handlar om... Det är så... Oh. Bortom allt. No! No, no, no! Förloppen, det här känns så jävla bra. Oh, ja, det här känns... Oh, kör hårt, hörrni. Jag vet att jag är mycket bättre än det här och... Det är de som förlorar på det, kan jag säga. Det är så skönt att vara ute. Var det oväntat för många? Svar ja, det var det. Jag skulle typ inte gått in i det från första början. Känns det så nu? Ja, eller det har känts så hela vägen. Jag har inte tagit in den känslan. Och nu är det bara... Get hell out. Jag är för bra för det här, helt enkelt. Jag går på en skitbra skola som är Södertin. Så jag går där nu och bara leva livet. Man har varit väldigt, väldigt glad och väldigt förväntansfull. Det är ju chock liksom. Ja, det är en besviken Moa som lämnar Idol. Men hur gick det för Matilda? Det är extremt hård konkurrens i år. Och nivån är på... har aldrig varit så här hög.
Och det skär i mitt hjärta när jag ska säga att jag måste tyvärr meddela att du inte har gått vidare. Okej. Okay. Okay. Tack. Så här är livet. Men det är lugnt. Alltså det är lugnt. Är det ja, men det är lugnt. Va? Ni är så jävla bra allihop. Det ska bli en skitrolig resa ni ska ha. Det jag kände, det var lite skumt bara. Berätta. Jag tyckte det var lite konstigt att ta in mig igen. Och så sa de, du var jätteduktig, du briljerade. Och så bara, men det går inte. Jag tycker att de har behandlat det lite märkligt. Ja, jag vet inte. Det var väl alltså lite så här oschysst typ, men ja, jag har haft jättekul, så det är bara så här. Då får jag vara med igen, har ju varit roligt. Ja, jag tycker det är tråkigt. Ja, ja, det är tråkigt, men då får ju alla andra chansen istället. Ja. Eller ja, jag vet inte. Ja, det är långt ifrån alla som får positiva besked den här dagen.